Ja då så. Vad vill ni få höra mig berätta om idag, undrar jag? Sagan om fjällets blomma! Nu igen? Ja! Mormor sa att de fortfarande växer där. Tror ni man kan gå dit och plocka några? Den växer ju högst upp på ett högt fjäll. Ska du verkligen göra den här resan? Ja, det är för mormors skull. Du har lång väg kvar. Hemskt och farlig. Du får se upp. Hallå, vem där? Berätta, lilla mus. Hur kan du våga dig hit ner? Det finns många rovdjur i den här skogen. Lodjur, ugglor, rävar. Och här lär finnas varg också. Vart är en sån liten modemus på väg då? Jag är på väg för att plocka fjällets blomma. Det där föremålet, det är ett vapen, eller hur? Nej, det där är en ukulele. En ukulele vadå? Det är inte så ofta som man ser en liten mus som vågar sjunga med en räv. I vändning med, i en svängelek, känner ut med bara att dra dig med. Det var värst vad du har sväng. Du försöker inte förtrolla mig eller något. Glöm aldrig det, chilla, tacka ner. Du har allting inom dig, ska du se. Lycka till! Vad är hon? Yoko och fjällets blomma. Snart på bio.